Vad ska jag göra då? Jag vet inte. Hej! Vad ska jag? Vem är det? Jag vill ha en övning vid spisen. Ska jag balansera på köften? Är det sand eller? Nej, du är inte... En spis! En spis i köften! Helvete! Come on, Frank! Pengar då. Klinga 20 till så gärna med. Jag får ingen cash då. Vi har lite mynt här. Ja, 6 pengar. Här kommer något hit.